Hejsan gott folk och välkomna till powergamer.se. Tack för en snabb titt och vi ska snabbt titta till Battlefield 1 den här gången. Svensk utvecklade Battlefield 1 från svenska DICE. Ett spel som utspelar sig på under första världskriget, ursäkta mig. Och vi ska ta oss an ett uppdrag i kampanjläget. Det kampanjläget är lite annorlunda uppdelat. Det är i stort sett fem mini single player kampanjer. Fem mini stories där vi får vara med från att vara en stridsvagnschaffis till att vara någon pilot, till att vara någon soldat, till ute bland arabiöknen och liknande. Väldigt, väldigt stor variation. Jag tycker om detta. Jag tycker det är riktigt, riktigt bra gjort. Vi får en syn hur liksom första världskriget var från olika håll. Men vi ska ta oss an ett uppdrag. Det är en snabbtitt som sagt. Det är inte någonting som vi ska ta oss an, utan vi börjar med snabbtitten. Och vi gör det med en gång. Och jag kan säga så här, DICE är ju väldigt duktiga för sina detaljer när det gäller grafik, ljud och liknande. Battlefield 1 är mästerverk när det gäller just grafik och ljudmässigt. Man får en hel del bakgrundshistoria och mycket historia i spelet om just första världskriget. Mycket som såklart har med storyn och kampanjen att göra. Men även mycket fakta som tycker jag är väldigt intressant. Som sagt, detaljer. Och vi kommer få med om en hel del humor också. Ni kommer märka, tro mig. Men jag älskar det, jag tycker det är... Ursäkta mig. God. Hey, are you Frederick Bishop? No, he's dead, sorry. But isn't this your picture? Nej. I suppose so. Okej, kanske. I'm your new charge. En liten pojk. No, you have to take this kid off me. Of course not. He came all this way just to see you. Frederick Bishop, the pride of Australia. Been lied about his age to get past conscription. Oj då. Frederick Bishop, en legendar. Enligt Battlefieldet. You know Morse code? Yes. The Runner. Springpojke. Typ. Då kör vi. Värt att notera. Our first wave didn't stand a chance. Look at all their defenses. How can we take the beach? We have dreadnoughts. Spelet är alltså brutalt snyggt på PC om man har på högsta inställningarna. Just nu har jag på medium. Och anledningen är att skulle jag höja upp det, jag kan spela det, men det blir lite svårt att spela in. Och då får ni ingen snabb titt. Och det vill vi och ni ha såklart. Så att vi får nöja oss med det här. Men alltså det här är fortfarande snyggt, tro mig. Det ser väldigt bra ut, fast det är medium på PC. Send these coordinates. Bomba lite. Passa på. Utnyttja kraften vi har bakom oss. That's it. Time to go. Whoa, where do you think you're going? With you. Level your gun. Yeah, okay, you're staying here. And you'll move up with recommand. Så sagt, humor. Yes, sir. Yes, sir.
try to stay out of trouble. Då är det dags att se hur vi hanterar vapnen. Spelet som sagt utspelar sig under första världskriget, där vapnen kanske inte var de världens modernaste med tanke på dag. Idag kan vi inte jämföra. En väldigt ganska cool och viktig detalj i spelet är faktiskt när man laddar om vapnet, så tar det lite tid. På grund av att liksom du har inte alltid ett magasin du bara trycker in, utan det är patron för sig och liknande. Ni kommer märka under den här snabbhitten lite vad jag syftar på. Det är nog bara att köra på, hoppas jag. Det är två skott. Allt handlar om planering. Den är rumpan. Wow. Mycket detaljer. Ljud. Alltså ljudet i spelet är... Alltså DICE har alltid varit just ljudet. De lyckas alltid med ljudet, känns det som. Om vi ser på vapnet så är vapnet liksom smutsigt. Det är lerigt. Och det blir smutsigare och smutsigare ju mer man kryper och liknande. Spräng den i luften. Det är lika bra. Nu har jag en bajonett. Så vi chargar. Och bara kör in i personerna. Bara sådär. Jag gillar att de bara springer förbi honom. Men slå han. Tack så jättemycket. Han kommer ta våra liv. Vi ska ta över position A som det ser ut som. Och det gäller att vara lite försiktig för att de har ganska tunga vapen. Det är inte bara pang på, utan man får flanka lite höger, lite vänster och hitta sitt sätt. Nu är jag liksom jättedålig, men... Nu går ju HP:et upp automatiskt här, så att man får liksom jobba sig lite och vara lite försiktig. Och där kom vi inte så jättelångt. Och gå in i taggtråd betyder förlora HP. Förlora lite liv. Vi ska upp dit. Och han ska inte försöka få ner oss nu. Det är vårt jobb. Multiplayer-delen finns självklart med. Multiplayer är väl den största delen när det är just Battlefield. Och på PC så kan man spela Large Conquest, om jag inte missminner vad det heter. Och då spelar man 64 spelare mot 64 spelare. En väldans massa spelare, och det blir verkligen ett Battlefield, det kan jag lova er. Jag såg att han stod där för jag sköt. Så att 64 mot 64 på konsol, om jag inte har helt fel så handlar det om 32 mot 32. Hälften, men minst lika roligt alltså. Tänk dig 32 spelare i ena laget och sen mot 32 andra, alltså det blir kaotiskt, det blir galet. Och det blir förbannat kul. Och det blir verkligen inlevelsen. Ska du försvinna, tack. Det blir helt annorlunda att spela. Och det rekommenderas att testa. Det tycker alla ska testa om man har Battlefield. 64 mot 64 finns ju även på tidigare Battlefields 3 och 4. Och även Star Wars Battlefront, som även då är de utvecklade av samma gäng som gjort detta spelet. Nu tar vi över flaggan. Så vi kan hitta flaggan där. Titta. Ta
Time to send up the flare. Det blir en hel cutscenes-kampanj, vilket kan kännas lite konstigt faktiskt. Det känns som att jag skulle kunna skjuta upp den här flaren, alltså skulle det liksom kunna brytas på något sätt. Men fucking kidding me. Det har väl ett syfte kanske, jag vet inte. Look at that, huh? Kid, you lied your way to hell on earth. You just wanted a statue of yourself in your town square. I think I'm gonna be sick. Come on, kid, get up. Come on. Come on. I'm gonna die. No, you're not. You're Australian. We're impossible to kill. That's what you think. I guess so. Unless. Not Kiwi, are you? Now. First things first. Here, come on, stand up. Follow me. I'm in here. Just arm out. Gäller att grabben lär sig hur man hanterar ett vapen. Kan vara en väldigt bra början. Så att i den här, just den här kampanjen, den kommer ju alltså följa av dessa två. Hur det slutar. Jag kan säga att det slutar inte alltid gott. Så att det kan sluta egentligen hur som helst. Det är ett krig, hemskt nog. Stumble into a firefight and get killed. No, I can do it. No. I'll do it. Fine. You're here with me, and you will be running. You have to run fast. Så första delen i kampanjen, just den här delen av kampanjen, avklarad. Här har vi del två. Men den får ni nog ta igenom själva. Ni har nu fått en liten snabb titt på hur kampanjen ser ut, hur spelet ser ut grafikmässigt, känslomässigt. Jag har gett en liten snabb titt på Battlefield 1. Recension kommer, eller finns redan, på powergaming.se. Hoppa in där, kommentera, se till om ni vill se mer av spelet, så kanske vi kan lösa det på en stream eller på YouTube eller liknande. Men annars får jag tacka så jättemycket för mig. Mitt namn är Ivan och jag kan inte mycket mer säga tack. Så ses vi på powergamer.se.